Oja. Oj, vad hände? Kolla här, piken nu. Min. Den sista träffar nu. Hej, Sajt. Okej. Nej! Jävla droppar. Åh, va? Är det någon som såg det där? Hur gick det där till? Va? Det funkar. Är den ena far? Kul, kul. Jag har ropat från dina idag. Skriker på Lubis nu alltså. Oktober. Nej men så. Det är upp. Den var inte så. Va? Nu kör vi. Kom igen, jag kan köra. Så där ja. Så långa kler igen, vad blir det? Wow! Tagit två lång. Snyggt. Ingen minns fegis. Nej, sorry. Jag skulle titta på det. No problem. It was me who don't tip there. Eller nej. Nej. Go big guys.